Hej alla glada webb-tv-tittare. Om en liten stund nu så får ni hänga med in allihopa hos Ernst & Young i Malmö. Där jag intervjuar Erik Penser om en liten stund. Välkomna till Rapidus 32 frukostmöte, det första som genomförs stående. Förra gången Rapidus hade frukostmöte så hade vi en gäst som heter Nils Erik Wilhelm Hellberg. Idag har vi en gäst som heter Nils Wilhelm Erik Penser. Vilket ju är en något märklig parallell, men rockade så rockade, så att säga. Så här till exempel säger Erik Penser 1985. Han har heller aldrig deltagit i det mediala societetsliv som han följer varje vecka i Svensk Damtidning. Citat. Även om jag inte själv vill vara med tycker jag det är roligt att kolla vad andra har för sig. Så att man håller sig också socialt välinformerad. Alla är så glada med sina nya partners. Och så har de bytt igen några nummer senare och verkar lika glada för det. Och just den kommentaren kommer jag ihåg Hans Werthén. Han sa till mig, Erik, sa han, du säger ju det som ingen annan vågar säga. Jag läser ju också Svensk Damtidning, men jag skulle aldrig våga erkänna det. Erland Wallenström, fin man. Verkligt fin man. Förmodligen dålig för företagsledare, men en utomverkligt fin man. I alla fall så stod han och tittade på en vägg med axelrygg jag hade och så föll hans blick på Yggdrasil. Trevligt namn, sa han. Hoppas det gick bra för det bolaget. Jag visste att Yggdrasil var fornordisk mytologi. Jag visste att det var världsträdet. Men vad jag inte visste det var att Yggdrasil är en ask. Och just i det ögonblicket så stod jag i begrepp att köpa en större post i Investment AB Asken. Så jag döpte mitt bolag till Yggdrasil, så jag köpte Asken. Min första kontakt med familjen Wallenberg. Jag träffade alltså gamle Marcus Wallenberg. Det var så spännande, slutet på 70-talet. Han hade ett bolag som jag ville köpa. Och så vi träffades några gånger. Och till slut så sa han att du får köpa det, sa han. Men jag vill äga hälften. Och då blev det ingen affär. Men det var gulligt av honom. Vilket gulligt av honom? Det säger jag inte. Okay. Det finns vissa hemligheter igen. Nej, det finns det inte. Det var, nej, jag vill svara på alla frågor. Så jag säger att det var Bohusbanken. Vad hände den 23 augusti 1991? Då gick det åt helvete. Så jag var på det också. Berätta om den dag. Ja, den dagen det var... Exakt då. Jag åkte från Skåne till Stockholm. Träffade Björn Wahlström. Tog mina tillgångar och sen åkte jag hem till Skåne igen. Men det viktigaste av allt var när jag kom hem, halvnaken, så sa Lillemor, min hustru, att hon tyckte om mig i alla fall. Så då hade jag inga problem. Sen kommer ni till en uppgörelse där du får tillbaka ditt kära Yggdrasil. Efter det att jag hade stämt dem. Så blev de lite nervösa. Och då gör ni en uppgörelse? Gör en uppgörelse. Då får jag tillbaka Yggdrasil. Utan dess värdefulla tillgångar. Ja, men det var ett litet fint bolag då också, säger som det. Nej, det fanns lite skräp i det. Som, det fanns några små trevliga företag, gjorde det inte det? Som Lars Tullin och jag och några andra tillsammans förädlade. Lite skräp värt 100 miljoner redan då? Nej, jag tror inte. Jag är osäker på några rätt 100 miljoner, men det var rätt lite pengar. Men det fanns en annan betydande tillgång. Det fanns ju stora förlustavdrag exempelvis, som var värdefulla. Ja. Har du läst den här boken, Erik? Vapensmugglarna? Jag har den faktiskt, jag har den. Den är intressant. Jag skriver den av min kompis Björn Stenqvist och Bogie Andersson som jobbar kvar på DN fortfarande. Folk brukar fråga dig ibland efter en korrekt gentleman. Så brukar man fråga om du har gjort några bustrick någon gång. Senast då i Eslöv igår. Detta är väl det busigaste du gjort? Du smugglat vapen till Indien? Absolut inte. Det är ju förskräckt när jag säger något sådant. Är det? Vi smugglar väl inga vapen, det kan man inte göra idag. Utan vi hade tillstånd att exportera till Indien. Det var inga problem. Men Erik, har du någonsin sagt,
Har du någonsin berättat allt vad du visste om detta? Jag är inte säker på att någon har frågat mig. Men... Shit, att du inte hinner med det. Alltså, det är ganska invecklat. Jan sa till mig, Erik, alla på planet vet exakt vem du är. Och jag sa till Jan att det är ingen som vet vem jag är, men alla känner dig. Så vi satt och växlade lite grann om det här. Sen åkte vi in till Göteborg, satt på Park Avenue och pratade lite grann. Och sedan så följde Jan mig till taxin. Jag steg in i taxin och så sa jag till den här taxichauffören att köra mig till Gamlestadens kontor. Mm. Och så efter en stund sa taxichauffören, du sa han, den där killen som kommer dig till taxin, var inte det Jan Stenbeck, sa han. Jo, så det var Jan Stenbeck. Ja, sa han. Och du, sa han, du ska åka till Gamlestaden, jobbar du på Televerket? För det här är stort i brittisk press. Men det nämns inte med ett ord i Sverige. Det skrivs om The Independent till och med. Ja, men sen 1999, det var mitt stora år på turfen. Då vann jag rätt många lopp med rätt få hästar. Och då var jag en av de 10 största hästägarna, en av de 10 vinstrikaste hästägarna. Och av de 10 var jag den enda kristne. Här var man allesammans. Snooker. Och kan jag kommentera det i snooker på TV? Det gjorde jag faktiskt. På TV3? På TV3, ja. Erik Penser som snookerkommentator på TV3. Ja, hur kan historien glömma något sånt? Men det är helt sant. Det är helt... Ja. Var det kul? Ja. Så visst, det borde bli expertkommentatorstatus på det. Du kan ju fortsätta Eurosport. Ah. Behöver ju duktiga människor. Jo, men jag fick bli aldrig tillfrågad igen. Mycket, mycket märkligt. Jag grisar ju totalt rumsrena. När de vill uträtta sina behov så går de långt bort och gör det och sen kommer tillbaks. Oskar hade 2 intressen här i livet. Det var en flicka som skrattade. Okay. Och vilka var de då? Mat och sex. Ja. Helt oväntat. Hur kunde det vara så? Vilken ovanlig gissning. En gång. Ej. Förlåt mig. Du har fått sälja nu. Jag får vänta lite. Jo, jag skulle berätta. Ja. Jag vet inte fan vad man gör. Stoppa den skiten bara. Är det sant att du åkte till Las Vegas ett antal gånger bara för att titta på när folk förlorar pengar? Det är helt rätt. Jag är fascinerad av att se när andra människor förlorar pengar. Är det sant att den första tidning du läser på morgonen är The Racing Post? Mm. Ja. Fortfarande? Absolut. Fantastiskt. Jag läser 2 tidningar. Racing Post, och den läser jag först. Och sen läser jag Daily Telegraph. Och det första jag läser i Daily Telegraph, det är dödsrunorna. Som är enormt välskrivna i Daily Telegraph. De har de bästa. Den första filminspelningen jag var med i tillsammans med Lillemor. Vi var i Hollywood och vi spelade mot Robin Williams. I en film som heter... Vi spelade i en film som heter Being Human. Och det blev en flopp. Och vi blev dessutom bortklippta. En hel dag höll vi på i det här. Vi var med i någon restaurangscen. Det blev ingenting. Den här filmen heter Dykaren. Och Svenska Dagbladet skrev om den. Dykaren är ett bottennapp. Ja. Nästa bild. Bara för att bevisa att det här stämmer. Alltså. Titta noga nu. Man i buskö. Erik Penser. Ser du? Man i buskar, Erik Penser. Erik Ryding har skrivit en bok som heter Att luras utan att ljuga. Den tycker jag att du ska ta lärdom. Och sen ska du skoja upp, Jan Wahlström.